När man jobbar med bråk i matten är det viktigt att ha koll på orden. Om jag skriver 5/4 så är det lika mycket som en hel och en fjärdedel. Det som vi har i här uppe, det heter ju täljare, täljaren mot taket och nämnaren nere. Och det här kallas för bråkstreck. Det står ju också 5 delat med 4, men vi brukar läsa det som 5/4. När man skriver det på det här sättet så kallas det för bråkform. Och så här som en hel och en fjärdedel, då säger vi att det heter blandad form. Alltså, täljare. Och nämnare nere. När det står 5/4 heter det bråkform. Och när det står som en hel och delar så heter det blandad form. Ja, nu övar vi lite. Tänk efter själv nu när jag frågar. I det första bråket, vilken siffra är det som är täljaren? Just det, 7. Täljaren mot taket. Och nämnaren, var är den? Ja, just det, nere, 3. Om jag har 7/3, hur blir det då i blandad form? Ja, vi kan ju rita en bild. Jag ritar. Ja, det blev inte så snyggt. Jag får nog göra om. Det är ju viktigt att alla bitarna är lika stora. Jag försöker igen. Det är lättare när man har rutat papper. Hyfsat. Får väl duga. Ja, en till. Jag ritar en till. Får vi se. Ja. Där har jag ritat 3 hela och färg och gjort 3/3. Om jag färglägger 7/3 då. 1, 2, 3. Det var 3/3. 4, 5, 6. Det var 3/3 till. Nu har jag 6/3. Och en till då. 1/3. Om jag lägger ihop de här, då får jag ju 7/3. Alltså har vi 1 hel, 2 hela och 1/3. 2 hela och 1/3. Det var lika mycket. Ja, hur hette det här nu då? När det stod så här? Eller så här? Just det. Blandad form. Nu ska vi göra tvärtom. Om jag har blandad form och ska gå över till bråkform, hur blir det då? Jag har 1 hel och 1/6. 1 hel, det är ju lika mycket som 6/6. Och så hade jag 1/6 till. Ja, det är ju 7/6. Det är som tema 7 på den här sidan. 7/6 är lika mycket som 1 hel och 1/6. Vilka ord var det du skulle kunna nu då? Den här. Den här. Och den. Bråkstreck. Täljare. Nämnare. Bråkstreck. Bråkform. Och blandad form. Plugga in dem ordentligt. Och försök att förstå bilderna som jag har ritat. Hur man växlar. När man skriver så här. Så är det ju som att det är ett plustecken här emellan. Det är lite konstigt. Men jag har 1 hel och 1/6. Det vill säga 6/6 och 1/6. Ihop är det 7/6. Bra. Vi ses på lektionen.